Välkomna hit till Biostocks TV-studio där vi idag har med oss Maria Alriksson som är VD på Abera Bioscience. Maria ska göra en bolagspresentation här idag och med det sagt så lämnar jag faktiskt över ordet till Maria. Tack så jättemycket och tack för att ni tar tid och lyssnar på oss. Jag kommer att berätta lite mer om Abera Bioscience. Och vi är ett bolag som utvecklar vaccinkandidater baserat på vår innovativa och patentskyddade plattform. Vår huvudkandidat är ett vaccin mot pneumokocker som vi nu förbereder för klinisk fas 1 och som kan utmana världens bäst säljande vaccin. Men vi har en bred och flexibel plattform som gör det möjligt att också utveckla andra kandidater. Vi utforskar nu möjligheterna inom immunonkologi och vi har flera forskningssamarbeten inom klamydia, e-tech och covid-19 bland annat. Men låt oss börja titta lite närmare på pneumokocker. Ni ser en bild på bakterien här vid sidan om. Och det är en bakterie som orsakar vanliga sjukdomar som öroninflammation och bihåleinflammation och tar sig in via näsan. Men när den sprider sig i kroppen så kan den orsaka allvarliga former av lunginflammation, hjärnhinneinflammation och blodförgiftning. Och är dödlig, framförallt för barn och för äldre. Den orsakar 1,5-2 miljoner dödsfall per år. Ungefär 800 000 av dem är barn under 5 år och är det en av de vanligaste dödsorsakerna för dem. Den orsakar också 500 000 dödsfall för äldre och oerhört stora kostnader inom vården med 30 miljoner fall av lunginflammation som kräver sjukhusvård. Det finns ett par vacciner på marknaden, men de skyddar bara mot specifika varianter av den här bakterien. Det är nämligen så att ytskiktet, det ni ser här på vänster sida, är lite olika på olika bakterier. Och inom pneumokockerna finns det 97 kända varianter, det man kallar serotyper. Och de befintliga, de vaccinerna, de skyddar bara mot 13 respektive 23. En annan utmaning i kampen mot pneumokocker är att vi nu ser en ökad antibiotikaresistens. Och pneumokockstammar som är antibiotikaresistenta, vilket gör att det finns en risk att vi kanske inte har behandlingsmetoder i framtiden mot de här obehagliga sjukdomarna. Marknaden för pneumokockvacciner är jättestor. Prevnar 13, som är det marknadsledande vaccinet och som finns i många av barnvaccinationsprogrammet, säljer för 6 000 miljoner US-dollar, alltså 6 miljarder US-dollar per år. Prevnar 13 skyddar som sagt mot 13 av de här 97 varianterna och är framförallt effektiv på barn och unga. Men den har utvecklats mycket för västvärlden och de varianter som finns här och andra varianter finns i utvecklingsländer och är mer vanliga där. Dessutom så förändras de varianter som är vanliga när man börjar vaccinera mot de här 13 varianterna som var vanligast förut. Så blir de mindre vanliga medan andra blir mer vanliga. Så det här är en väldigt stor utmaning. Och de vaccinkandidater som också finns under utveckling, alla de använder ungefär samma metod, polysaccharidkedjor, och blir därmed serotypspecifika. Vi antar en helt annan approach. Vi satsar på att utveckla ett universellt vaccin som skyddar mot alla serotyper. Det gör vi genom att använda något som kallas konserverade antigener. Det är när man tar en liten bit av ytskiktet hos de här pneumokockerna som är gemensamt för alla varianter. Dessutom satsar vi på ett vaccin som man ska ge via näsan. Som ger ett lokalt skydd i näsan mot kolonisering, alltså mot tillväxten av de här bakterierna. Och ett skydd i kroppen om den skulle ta sig in. På så sätt kan vi också minska spridningen i samhället, vilket är ett stort problem. Dessutom finns en fördel inom produktionen. För genom att använda de här polysaccharidkedjorna så får man en ganska komplicerad produktionsprocess som de befintliga vaccinerna gör. Och Prevnar 13 sägs ta 2,5 år att tillverka och ha 500 processsteg och 400 råmaterial.
Vi kan tillverka vår vaccinkandidat på bara ett par veckor med en ganska välutvecklad fermenteringsprocess och bara några få reningssteg. Just nu så gör vi de avslutande optimeringsstudierna och ska sedan förbereda den här vaccinkandidaten för att gå in i klinisk fas 2022. Men som jag nämnde, vi är ett plattformsbolag med flera olika möjligheter. Så att jag tänkte ta ett steg tillbaka och berätta lite om vår affärsmodell. Lite mer om vår teknologi som gör det här möjligt. Vilka vaccinprojekt vi fokuserar på och lite historiskt och framblick. Vad är det vi satsar på att göra framåt? Med vår vaccinplattform så kan man ju göra många olika projekt. Vi fokuserar på tre ben. Vi har vår pneumokock. Vaccinkandidat som vi fokuserar på att förbereda för klinisk fas 1. Vi tittar just nu på hur vi kan använda den här plattformen inom immunonkologi och kommer under det här året göra ganska breda studier för att satsa på att hitta en till två kandidater eller indikationer som vi kommer att fokusera på framåt. Sen har vi historiskt utvecklat teknologin och olika vaccinkandidater genom semiakademiska bidragsfinansierade projekt. Och det kommer vi fortsätta göra. Idag så har vi bland annat samarbeten kring klamydia och covid-19. Och life science-industrin har ju en ganska tydlig fördelning, ett ekosystem kan man säga. Vi har den akademiska forskningen som ägna sig åt grundforskning och åt att skapa förståelse för hur de biologiska mekanismerna fungerar och hur sjukdomarna ser ut och fungerar. Sen har vi de innovativa biotechbolagen som kan ta den här grundforskningen till innovativa kandidater och produkter. Och sen har vi de stora läkemedelsbolagen som har insett att det är svårt för dem att vara snabba och innovativa. De har istället valt att fokusera på att köpa och licensiera in kandidater och ta hand om de finansiellt tunga kliniska slutstudierna och marknadsintroduktionen. Och vi är ju ett typiskt biotechbolag. Vi utvecklar vaccinkandidater till sen preklinisk eller tidig klinisk fas med målsättning att licensiera eller sälja ut de här kandidaterna mot upfrontbetalningar och royalties. Vi kan ta fram olika kandidater så att en annan del i vår affärsmodell är ju att tillsammans med andra genom samarbeten utveckla fler kandidater mot olika indikationer. Och vi ser också en möjlighet att licensiera ut användandet av plattformen för indikationer där vi inte fokuserar. Och det händer ju mycket i branschen. Det finns många olika affärer att titta på och jämföra med. Men alla affärer är ju unika och all information är ju heller inte publik. Men jag tog fram tre exempel i alla fall. Vi har en preklinisk pneumokockkandidat som Sanofi Pasteur licensierade in mot både upfrontbetalningar men framförallt milstolpar och delad kommersialiseringsintäkter. GSK köpte för inte så länge sedan ett vaccinutvecklingsbolag med en plattform. Bolaget hette Okarios och de hade några prekliniska kandidater. De köpte GSK för 250 miljoner euro. Och inom immunonkologiområdet så händer ju väldigt mycket och det finns många olika affärer som sker. Jag tog ett exempel här, Amal, som hade några prekliniska kandidater baserade på en teknologiplattform. Den köpte Boehringer Ingelheim för 325 miljoner plus olika milstolpebetalningar framåt. Så att det är stora affärer med många olika delar i som man kan titta på, men alla är ju unika. Låt oss istället titta på hur är det här möjligt och vad har vi för teknologi som är intressant. Vacciner generellt bygger ju på att kroppen ska skapa ett eget försvar. Man vill trigga kroppens immunförsvar att bygga ett långvarigt skydd och ett minne mot den här sjukdomen så att den snabbt kan angripas och brytas ner om den skulle ta sig in i kroppen. Man kan säga att det finns tre delar som man arbetar med när man utvecklar vacciner. Delvis så är det triggern, den sjukdomsspecifika delen. Det kan vara försvagad eller avdödad patogena som bakterie eller ett virus. Ett toxin eller ett antigen som ett protein eller en epitop eller en del av en patogen. Sen har vi adjuvansen som är en förstärkare
på något sätt. Och sen har vi olika sätt att administrera, via sprutor eller oralt och dricka det eller via näsan. Och vår teknologi bygger på en plattform där vi använder vesiklar från salmonellabakterier. De fungerar som bärare och adjuvans av antigener som är sjukdomsspecifika. Det finns en hel del forskning kring olika antigener för sjukdomar som vi använder. Så vi kombinerar befintlig teknologi och förbättrar den med vår plattform. Sen kan det här administreras på olika sätt. Där vi fokuserar på nasalt för pneumokockerna. Då det kan ge det här extra effektet av lokalt skydd i näsan. Men låt oss titta lite på de här vesiklarna som är grunden i vår plattform. Det är nämligen så att gramnegativa bakterier, de knoppar naturligt av små, små blåsor från sitt yttermembran. Men blåsorna, de kallas outer membrane vesicles. Och vi kommer att kalla dem OMV eller vesiklar. Och gramnegativa bakteriers yttermembran, de har immunstimulerande egenskaper. Och det här följer med ut i OMV. De är dessutom kostnadseffektiva och enkla att producera och de är säkra som att de inte är levande och kan inte dela sig själva. OMV har funnits som teknologi ett tag och GSK har till exempel ett vaccin som är baserat på OMV blandat med antigen. Det vi gör är att vi tar nästa steg och utvecklar det här vidare. Vi har skapat ett sätt att fästa ett väldigt, väldigt stort antal antigener till den här OMV-vesikeln. Tidigare alltså så kunde man blanda OMV som hade ett adjuvanterande effekt med antigener. Vi kan fästa ihop de här och få en bärare som har en förstärkande effekt till olika antigener. Och på så sätt så kan vi skapa en stark immunrespons som ger ett starkt och brett skydd. Och vacciner baserade på den här plattformen har många fördelar. Vi får hög effektivitet för att vi kan fästa väldigt, väldigt många antigener på utsidan. Och på så sätt så kan vi stimulera en starkare och mer varierad immunrespons. Som jag nämnde tidigare, det är en väldigt kostnadseffektiv produktion. Vi kan producera de här på bara ett par veckor. Och vi kan fästa flera olika antigener på samma vesikel. På så sätt så kan vi skapa multivalenta vacciner som antingen ger ett brett skydd mot en sjukdom eller rent av ger skydd mot flera olika sjukdomar. Vi kan ge det här nasalt, vilket ju har stora fördelar till exempel i en massvaccination där man kan ha en lite enklare och snabbare och det krävs lite mindre av sjukvårdspersonalen och hygieniskt när man ska administrera det här via näsan istället för ge sprutor. Och man får den här effekten av ett lokalt skydd i slemhinnan och det systemiska immunresponsen. OMV är ju som jag sa har ju en adjuvanterande effekt i sig. Därför behöver inte vi ha ytterligare adjuvans och på så sätt så kan vi skapa mindre risker och bättre produktionsprocesser. Så summa summarum så är det här en väldigt mångsidig plattform. Den är kompatibel med antigener från olika patogener så vi kan skapa olika vacciner. Den är anpassningsbar till olika gramnegativa bakterier och till olika administrationssätt. Och vi kan skapa vaccinkandidater för både humant och för djur. Men vi är ju ett litet bolag så vi måste ju fokusera. Och här ser ni vårt fokus. Vi har vår huvudkandidat mot pneumokockerna som vi nu förbereder för klinik. Någonting som är väldigt intressant det är att det finns en modell, en human challenge-modell som används i England. Och det innebär att när man har fått ett vaccin så kan man ge människorna, utsätta människorna för en serotyp-specifik pneumokockbakterie som man kan behandla. Och på så sätt så kan vi se att om det finns effekt eller vi kan se effektindikationen redan tidigt. Någonting som man annars ser i fas 3 i de här studierna. Så det är ju väldigt bra för att minska risken och det höjer ju också värdet på hela kandidaten.
Sen har vi vårt immunonkologiprojekt som jag snart kommer att komma tillbaka till och våra olika forskningssamarbeten där vi har flera kandidater i preklinisk fas. Men låt oss titta lite närmare på immunonkologi som ett jätteintressant område. Det bygger på att man triggar och utnyttjar kroppens eget immunförsvar för att bekämpa cancer. Och cancer är ju den näst största dödsorsaken i världen. Ungefär 10 miljoner människor dog 2018 och 25% av alla dödsfall i Sverige beror på cancer. Och cancer är någonting som ökar. Vi äter sämre, vi lever i en sämre miljö och på så sätt så har vi tyvärr mer och mer cancerfall. Det här är ett ganska nytt terapiområde och det händer väldigt mycket inom forskningen. Vår målsättning är att använda det som har kommit fram redan nu och förstärka den effekten. Vår idé är att använda vår plattform och fästa tumörpåverkande molekyler till de här vesiklarna. På så sätt kan vi kombinera befintlig kunskap för att få tillsammans med vår plattform för att få bättre effektivitet av redan positiva resultat. Ur ett marknadsperspektiv är immunonkologi intressant för att det är lite kortare väg till marknaden. Man når kliniska tester snabbare och det är inte fullt lika stora kostnader i utvecklingen. Så här kommer vi under året att testa brett. Vad för slags molekyler är intressant och vilken approach ger bäst effekt. För att i slutet av året kunna komma med en eller två prioriterade indikationer och fokusera vidare på. Vi har historiskt utvecklat mycket av vår teknologi och flera kandidater i olika samarbetsprojekt som framförallt har varit bidragsfinansierade. Vi har tagit fram en kandidat mot ETEC, alltså diarrésjukdomar, som har gett lovande resultat i prekliniska faser. Vi håller just nu på att ta fram en klamydia-kandidat i ett stort EU-finansierat projekt där vi kommer att challenge studier 2022. I våras när covid-19 slog till så var det flera välrenommerade institutioner som hörde av sig till oss och ville prova att använda vår teknologi i vaccinkandidater. På bara några veckor så kunde vi designa tre olika varianter som de här samarbetspartnerna sen har utvecklat vidare och testar vidare. Det finns ju enormt många kandidater som är under utveckling just nu och vi ligger inte först, men det här kommer att ge oss enormt mycket bra data och det finns en möjlighet att kunna använda det här om nya pandemier slår till. Sen har vi också tidigt jobbat med tuberkulos och har lovande resultat, men där söker vi samarbets- och finansieringspartner för att fokusera vidare på det. Så att om vi tittar på vår projektplan från kommande år på åren så är ett stort fokus på pneumokocker där vi ska göra de avslutande prekliniska optimeringsstudierna nu under våren och börja förbereda både regulatoriskt och produktionsmässigt för klinik där vi hoppas på att gå in i klinik under andra halvåret av 2022 och även kunna få resultat därifrån under den tiden. Inom immunonkologi kommer vi som sagt fokusera på en bredare approach under det här året för att sen satsa på en eller två indikationer för att förbereda dem inför klinik under de kommande åren. Och sen kommer vi kontinuerligt arbeta vidare med bidragsfinansierade projekt för att utveckla plattformen och bygga en pipeline av vaccinkandidater prekliniskt. Och om vi tittar lite på var vi kommer ifrån så lades egentligen grunden för Abera Bioscience redan 2008. När man bildade Xbrane Biopharma. Det skapades bland annat av professor Jon Lurig som är vår forskningschef och professor Willem de Geer vid Stockholms universitet. Och från 2008 till 2012 så var jag vd för Xbrane och var med och la grunden för vårt första patent för Abera för vaccinplattformen. 2012 så valde vi att dela på bolagen där de har ganska olika affärsmodeller. Och mellan 2012 och 2019 så har Abera erhållit ganska stora forskningsbidrag både för att utveckla plattformen och olika kandidater.
2020 så kände man att man började närma sig en slutkandidat för pneumokocker och såg den här potentialen inom immunonkologi. Jag kom in under 2020 och vi en del i att satsningen accelererar den här utvecklingen. Och för att göra det så har vi bland annat valt att introducera bolaget på Spotlight Stock Market nu här under våren. Och som jag nämnde, vi har finansierat mycket av vår utveckling genom forskningsbidrag och genom olika projekt. Och när man räknar samman det här så har det investerats över 100 miljoner svenska kronor i Abelias teknologi och i olika vaccinkandidater. Delvis genom direkta bidrag till bolaget, men också genom projekt där andra har gjort mycket tester och studier på våra kandidater som vi annars hade behövt betala för själva. Och lite kort om vår styrelse och ledning. Anders Eriksson är vår styrelseordförande. Och han är ekonom och har lång erfarenhet inom finansindustrin. Bland annat som analytiker och inom finansiell kommunikation. Han har också varit vd för Abera mellan 2015 och 2020. Och har varit väldigt involverad i utvecklingen av bolaget. Kristina Glad, hon har 25 års erfarenhet av ledande positioner inom biotech. Och har bland annat varit en av de viktiga figurerna inom Bioinvents resa. Där hon har varit vice vd och hon har varit ansvarig för produktionen. Både av egna molekyler och av kontraktsforskning. Och det här är ju kunskap som vi verkligen kommer att ha nytta av nu när vi tar steget mot produktion. Och mot att skala upp våran process. Kristina sitter dessutom i styrelsen för flera noterade bolag och har lång erfarenhet av utmaningarna och vad man behöver göra inom ett litet biotechbolag. Fredrik Juserius kommer från andra hållet. Han har 30 års karriär inom Big Pharma bakom sig och även nuvarande. Han har varit landschef och jobbat på GSK och Sanofi bland annat. Både med cancer och med vacciner. Och har jobbat väldigt mycket med M&As, ut- och inlicensieringar och kommersiella frågor och affärsutveckling. Så där kommer vi ha väldigt stor nytta av när vi börjar diskutera licensieringsaffärer med de stora bolagen. Sen har vi också i vår styrelse vår forskningschef, professor Jon Loring, som har ägnat 35 år åt forskning inom molekylärbiologi. Och han är också Head of Department for Molecular Biology på V University i Amsterdam. Och där har vi också vår labbverksamhet. Och jag själv, jag har en bakgrund som civilingenjör och civilekonom och började inom läkemedelsindustrin på GSK innan jag blev vd för Xbrane Biopharma. Sen har jag jobbat inom olika branscher med marknadsföring, affärsutveckling, strategi och operationell drift innan jag nu är tillbaka här på Abera. Vi har i dagsläget 45 aktieägare, varav de 9 största motsvarar ungefär 56% av ägarandelen. Och de här har varit med och stöttat oss och flera av dem har ju varit med och grundat bolaget. Och i den kommande nya emissionen så har vi fått väldigt stort stöd från befintliga ägare. Och tillsammans med ankade investerare så har vi säkrat redan 75% av nya emissionen. Och för att komma till en liten sammanfattning så erbjudandet för den här nya emissionen är enligt den här sliden. Vi kommer att ta in 24,1 miljoner med en pre-money-värdering på 48,1. Vi har en teckningstid 19 januari till 2 februari och vi har som sagt redan nu teckningsförbindelse på 75% av emissionsvolymen. Och med en notering på Spotlight Market den 24 februari. Och målsättningen och användandet av de här pengarna är ju framförallt med ett fokus på vår pneumokockkandidat där vi ska slutföra det prekliniska programmet och börja uppskalningen och förberedelserna för GMP,
de regulatoriska förberedelserna för klinisk fas 1 och även för toxstudierna. Sen kommer vi lägga en ansenlig del även på immunonkologiprogrammet och de här breda approachen för att hitta specifika indikationer och satsa vidare på. Samt att vi kommer att lägga en del pengar på affärsutveckling och förberedelse för licensdiskussioner och förstärka patentportföljen med mera. Så att Abera, ett vaccinbolag, ett plattformsbolag med vaccinkandidater som nu accelererar verksamheten och satsar på vår huvudkandidat inom pneumokocker och på vårt immunonkologiprogram, tror jag har en jättespännande framtid här framför oss. Och med det så tänkte jag tacka för mig. Tack så mycket för den presentationen, Maria. Jag skulle vilja börja med att gå in och ta lite frågor faktiskt. Du berättar här i er affärsmodell då att ni har som mål att sälja eller utlicensiera era kandidater. Är det rimligt att hitta en licens eller samarbetspartner i ett så pass tidigt skede? Ja, men det tror jag absolut. Jag gav ett par exempel på tidiga affärer i presentationen. Men sen har vi också en flexibel plattform där samarbetspartners ju kommer till oss idag och är intresserade av att vi designar ett vaccin som de sen kan testa vidare. Så där har vi väldigt goda både erfarenheter och möjligheter att skapa samarbeten inom licens. Affärer så finns ju alla möjliga varianter. Det kan ibland vara väldigt värdefullt att ta dem vidare till klinisk fas för att det ökar värdet med mer validering såklart. Men vi har redan sedan tidigare initiala diskussioner med flera potentiella partners och nu när vi kommer att ha en färdig kandidat så kan vi konkretisera de diskussionerna ytterligare. Skulle man kunna tänka sig att själva plattformen som sådan, att ni kan licensiera ut den så att säga, är det möjligt också? Ja, men det är absolut möjligt. Vi ser ju att det finns väldigt många sjukdomar som behöver vacciner och vi är ett litet biotechbolag, vi kan inte fokusera på alla delar. Så att vi är absolut öppna och tittar på olika möjligheter att licensiera ut användandet där vi själva inte arbetar. Vad skulle du säga här är skillnaden mellan er plattformsteknologi och andra vaccinplattformar? Det finns ju väldigt många approacher för hur man designar vacciner. Det är, jag menar, tittar man bara på vad vi i allmänheten har lärt oss om covid-19 så finns allt från DNA-vacciner till avdödade varianter av patogenerna eller olika slags bärare. Det vi har är ju en väldigt stark bärare av antigener och på så sätt så stärker vi ju effekten av de antigener som redan är kända tillsammans med den här vesikeln som skapar en adjuvanterande effekt. Så just att vi använder bakteriebaserade vesiklar är ju också unikt. Det finns bolag som har virusliknande partiklar som bärare. Men här har ju vi då en annan approach. Och om vi tittar lite på era projekt, om vi börjar där med er pneumokocker. Vad skulle du säga är skillnaden mot er i ert projekt mot de som finns på marknaden idag? Ja, men vi tar ju en helt annan approach. De vacciner som finns på marknaden och de som är under utveckling är allihopa baserade på polysaccharidkedjor, vilket gör att de är serotypspecifika. Alltså, så de skyddar mot specifika varianter av de här. Vi använder ju istället konserverade antigener som ska skapa ett skydd mot alla de här varianterna. Dessutom så satsar vi på en administration via näsan så att vi kan få både ett lokalt skydd och stoppa sjukdomen redan innan den kommer in i kroppen och ett skydd i kroppen. Och sen har vi det här med produktionstiden som är väldigt stor inom polysaccharidvacciner. Och det sägs ju att Prevnar 13 tar 2,5 år att producera medan vi tar ungefär 2,5 veckor på oss med en ganska enkel process där vi har bakat in många delar i samma processsteg.
Ja, det låter ju som att det är väldigt mycket mer kostnadseffektivt att göra på det sättet. Ja, precis, absolut. Hur stor är marknaden inom ert pneumokocker-projekt? Men det är ju en jättestor marknad. Pneumokockvaccin finns i de flesta barnvaccinationsprogram och fler länder väljer att vaccinera sin äldre befolkning mot pneumokocker också. Prevnar 13, som är den vanligaste, den säljer för 6 000 miljoner US dollar, alltså 6 miljarder US dollar per år. Och vi satsar ju på att kunna konkurrera på den marknaden eftersom att vi har ett universellt vaccin. Om vi blickar framåt lite här, Maria, du nämner ju lite i din presentation, men du får gärna berätta om vilka milstolpar vi kan se fram emot från Abera här den närmsta tiden. Vi håller ju just nu på att avsluta våra optimeringsstudier så att ett första milstolpe är ju att ha en färdig kandidat som vi ska förbereda för de här kliniska studierna. Och för det så är det ju en del regulatoriska delar som ska förberedas och vi behöver börja arbeta med uppskalning och GMP-tillverkning. Sen så har vi ju immunonkologiprogrammet som, där vi ser både lovande interna tester och extern forskning som tyder på att vi skulle kunna öka effekten av redan befintliga behandlingar. Och där har vi ju som målsättning att välja en eller två indikationer och fokusera vidare på. Den här resultaten och valet hoppas vi ju kunna göra under det här året. Sen kommer vi också börja arbeta med potentiella licenstagare och hitta rätt sorts samarbeten för både vår pneumokockkandidat för immunonkologin och även titta vidare på bidragsfinansierad forskning. Spännande Maria. Vi önskar er all lycka till och tack så jättemycket för att du var med och presenterade här idag. Tack så jättemycket!